Kursens syfte var att lära ut och ta vara på traditionell samisk hantverkstradition i tillverkning av björkskidor. Göte Lind från Tärnaby är en av få kvarvarande traditionsbärare. Göte har varit vår lärare och ledsagare genom kursen. Kursen börjar med att vi letade efter lämpliga skidämnen. Björken ska vara rak och kvistfri. De bästa skidämnena hittar man i nordsluttningar. Där har björken det jämnaste växtförhållandet och bland annat undgår man solvridning. Karaskip kanske vara lite längre om man så ska resonera. Eller hur? Vill du ha långa skidor? Hur långa skidor vill du ha? Jag vet inte. Normala. Jag vet inte alls. 7 fot. 7 fot, hur långt är det? Trädet markeras på sydsidan innan man fäller det. Den ska sedan klyvas i nord-sydlig riktning. Jo, då vet du, vi ska ta den här. Den där är användbar. Längden mäts ut. Förr var det vanligt att skidorna var upp mot 8 till 9 fot. Allt efter användningsområde. Ju längre skidor, desto bättre flyter skidan i snön. Björken klyvs efter markeringen med hjälp av yxor och kilar. Din yxa då, vad fan tog den med? Din? Ja. Aj! Ja. Ska jag... Nu snor jag. För att få en jämn klyvning vänder man ämnet och klyver från båda sidor. Han tar ut. Ja. Det är en fördel att man är säker på handen och hugger rakt. Jag tänkte försöka ta ut. Du ser hur det är, han Går hit och dit. han är nästan... Redan nu kan man se om ämnet är bra och ägnar sig till skidämnet. Stackars. Ja, det blir en tjock, inte? Som försvann. Jo, Eftersom försvann. Efter ett tag så var det bara mindre och mindre. vet du, här väster blir. Materialet ska grovhuggas innan det ställs undan till torkning. Skidspetsen är alltid mot rotändan och glidytan på skidan är ut mot Göra barken. skidrättet hit. Ja. Nu ska du ge akt på, vet du. Om du nu har snodd den här björkan och börjat tälja på det viset, vet du, då har vi en gått in. Här är ett faktum. För här ser du då du täljer, om jag snor nu den här och börjar tälja därifrån, då får vi in. Jaha. Och ett bevis på, vet du, att du får motved om du har snott brett åt det där hållet. Ja, men här, Ja, det du tror ska jag. väl säga då, här hålls ju fatt. Bakåt. Ja, alltså från roten. Ja, just det. Ja, just det. Fråga huset istället. Du ser ven han far ut. Ja. Skibredden markeras. Både material och egna önskemål avgör bredden. Lena gör sina skidor cirka 4 tum breda. Man lämnar kvar så mycket material att det går att justera ämnena efter torkningen. Nu ska du inte vara så jäkla... Du vet, det här blir nästan för hemskt. Ett halvår senare träffas vi igen. Nu ska vi se hur ämnena har torkat och eventuellt om de har vridit sig. Vi använder både moderna verktyg och gamla handgjorda hyvlar.
Under hyvling av glidytan är det viktigt att behålla spannet som man naturligt har fått fram under grovhuggningen och torkningen. Under hyvlingen justerar man eventuella skevheter. Tjockleken och formen på skidan mäts ut. Steget måste vara minst 3 cm tjockt. Där ska sedan borras hål för bindningen utan att skidan mister sin styrka. Sen formas skidans ovansida. Här behöver man de gamla handhyvlarna som ägnar sig för ändamålet. Hanne-Lena hyvlar kanten på steget där bindningen ska vara. Steget görs smalare än glidytan för att bindningen inte ska skrapa mot snön. Skidspetsarna ska också formas. Jag är så dålig på rit, vet du. Hur den brukar göra överste skid. Hur jag är van att göra. Så du förstår hur det nu vart den där kanske spejaktig, den där. Ännu tunnare. Ingen sån här. Då är han, om jag säger så där. Så han går lite ut där och så. Jo. Skidan tunnas ut och formerna finputsas. För att tillverka skidor måste man också tillverka hjälpmedel. Här gör vi brättmallar för böjning av skidbrätterna. Spåret hyvlas för att passa mot skidryggen.